Okej, okay. jag sitter här idag med Elvir Kazinic, kommunfullmäktige för Socialdemokraterna i Stockholm, långvarig fotbollscoach och en legend i Järvaområdet i Rinkeby trakten. Välkommen Elvir! Tack så mycket Alsa. Jättekul att ha dig här. Du har varit coach, fotbollscoach för min stora bror sedan han var, jag tror han var 14-15, någonting sånt. Det stämmer bra och ja, det var fina tider och fantastiska tider. Och, jag kommer ihåg när du var liten och ibland kollade på matcherna. Ja. Och, men tiden har gått fort, nu har vi nog blivit lite äldre alla. Men det är kul att det har gått uh, mycket bra för många av de här grabbarna i det, från mm. den generationen som vi har varit i den tiden. Och speciellt för din bror som är mm. idag en välkänd advokat i Sverige och uh, har eget företag till och med. Uh, Fantastiskt. Kul också att du har lyckats också med sin utbildning här och allt annat. Tackar, tackar. Han, han har alltid talat väldigt, väldigt varmt om dig. Och även, jag nämnde precis innan vi började, att min pappa hälsar väldigt mm. varmt till dig. Det, det, jag har också spelat basket hela livet. Och att ha en coach som har följt en så gott som hela ens liv, som, det är, som i ditt fall för min bror och många andra i, i min brors vänskapskrets och så. Det är unikt. Det är inte många som har det. Jag har haft många olika coacher, men att ha en coach som följer en från att man var en liten pojke till nu vuxen man med, med två barn själv och så vidare, det är, mm. det är häftigt. Det är häftigt. Det, det säger någonting. Det är väldigt vackert. Mm. Jag upplever på samma sätt också, som du, och uh, det är en uh, fantastisk uh, minne mm. i mitt liv och uh, fortfarande nu efter uh, efter så många år att uh, flera av de här grabbarna är faktiskt med i laget nu mm. som spelar nu. Och uh, oavsett om vi är lite äldre, om vi måste springa runt efter barnen och uh, <laughs> få tillåtelse. De måste få tillåtelse på sina fruar och sådana grejer vet. Men uh, ändå, det, det blir en utmärkt stämning och uh, man ser att uh, de är fortfarande laddade. Det är fortfarande det här i ställningen att vara med och vinna matcherna. Det, det, är så kul. det är fantastiskt. Hur, hur, hur har du lyckats med det här? Det är inte så lätt att få folk dels motiverade, dels att, att vilja vara kvar så länge. Det, vad är hemligheten? Ja, men Det finns uh, inga hemligheter. Först och främst det handlar det om engagemang och vad man vill nå i livet. Sen Samtidigt uh, det handlar det också om de här grabbarna som, som, som är också med och som vill vara med och uh, som gör ganska mycket också i sitt eget liv. Nu ser man också flera av dem är tränare till sina egna barn och de håller på och de fortsätter det här kedjan. De går vidare ja. och uh, delar engagemang vidare. så Det blir så bara så. Det är, det är ingenting som man planerar. Man tar en dag i taget och försöker göra sin bästa. Fint, fint. Min bror har börjat coacha nu. Ja? Och uh, han försökte hålla sig borta från att för <laughs> han, han vet att han kommer vara, ta det väldigt seriöst. Mm. Um, men till slut tackade han ja för att uh, hans son verkligen bad honom. Kan du inte ta över laget? Vi behöver hjälp. <laughs> så nu coachar han och nu, nu steppar laget upp rejält verkar det nu, som. Nu får han se verkligheten från andra sidan också. <laughs> det är så roligt. <laughs> Exakt. Um, men jag tänkte att vi börjar lite längre bak. Du och jag är ju född i samma land en gång i tiden. Ja. Före detta Jugoslavien som inte ja. längre, längre finns. Men jag föddes 1988, så verkligen i slutskedet. Mm. Berätta lite om, om din barndom och uppväxt. När och var i Jugoslavien föddes du och växte upp? Mm. Ja, det har du rätt Och 1970, mm. en annan dag i julen, 26 december, jag kom till världen och jag har jag är född och jag är vuxen till min 22 året till 21 året i gamla Jugoslavien, Bosnien-Hercegovina också nu. Och det är en stor del i mitt livet. Det är ingenting som jag har planerat, Kanske det skulle kanske vara på det sätt som är idag. Att jag kommer att vara här i Sverige och göra helt någonting annat. Jag hade kanske andra planer, men den delen av livet det, det, det lämnade en stor avtryck i mitt liv. Jag blev ganska tidigt provat, ganska hårt, när jag var ung. Jag blev sjuk Jag hade bara var sju, åtta år gammal. Och, ja, jag hade två val i livet. Jag fick en speciell diagnos, mördarspertes. Egentligen jag kunde jag luta eller uh, göra någonting åt det. Och uh, låta bli det att jag skulle vara handikapp och jag skulle inte kunna spela aldrig fotboll eller någonting annat. Uh, eller att uh, jag skulle gå i en hård trött och uh, vara borta från hemmet. Uh, och det blev så. Uh, föräldrarna ställde upp för mig och uh, uh, jag åkte till, uh, i den tiden, det var bästa Uh, sjukhuset i gamla Jugoslavien, Banica i Belgrad. Mm -hmm. Från Bosnien till Belgrad. En sju-åttaåring pojke. Mm. Opererade mig första gången och uh, blev sängburen flera år efter den. Mm. Uh, och uh, det blev lite komplikation, det spridde sig sedan till andra foten. Uh, jag kunde inte gå, det fanns en trött man var tvungen att lägga fast i sängen med benen och sådana grejer att det skulle läka sig ordentligt. Skolan, jag fick gå hemifrån, lärare kom där, mina kamrater kom hem och sådana grejer. Jag var flera månader i Belgrad ensam som en 7-8-åring pojke och, men jag lyckades, jag, jag, jag blev frisk och jag började spela fotboll. Och ingen kunde märka att jag, vilken del av livet jag har haft. Mm. Men från den delen, jag lärde mig en ord. Och det var den som är viktig. Jag lär, från min uh, lilla grejer, som jag har bott i, nu det blir andra delen av livet här i Sverige. Men från den lilla delen som jag har bott i Bosnien. Jag har lärt mig två viktiga ord i livet. Som, som tar mitt uh, oh, engagemang, som tar min uh, tänk om världen i framtiden och till och med idag. Och jag tror det kommer bli framåt. På den tiden, när jag var fastbunden i sängen, när jag kunde inte gå ut, när jag kunde inte gå i skolan ordentligt, när jag var borta från familjen flera månader i flera gånger. Jag till och med överlevde klinisk död i den tiden när jag var i, uh, I, uh, I, uh, I, I Belgrad. Uh, jag var på rätt plats i rätt stund, så de lyckades rädda mig. Uh, hälsa är den viktigaste grejen i livet. Mm. Och det tar jag alltid med mig. Det är inte pengar som många sätter på. Ja, pengarna får mig och går men hälsa är viktigaste mm. grejen i sitt liv. Sen man har gått i skolan, det har gått bra. Fotboll har gått som det skulle gå. utbildning har gått som det går. Det var i Jugoslavien. Jag klarade min gymnasieutbildning. Sen det kom det här, alla, alla i gamla Jugoslavien de de hade plikt att gå till armén. Jag fick också den, jag var också borta. En tung, tung, tung del av mitt livet. <laughs> jag var i Vinkovci och då var jag redan spänt i den delen i Kroatien den mm. tiden. Gamla Jugoslavien på väg att splittra sig. Så det var också en stark del där man har blivit lite hårdare i livet. Mm. Jag kan tänka mig. Man kom tillbaka och det var dags kanske man skulle fundera. Man skulle ta någon extra gymnasieutbildning och sådana grejer. Började jobba. Men Situationen i gamla Jugoslavien blev hård. Min stad blev hård och jag var i ett del av Bosnien. där Jag är en muslim och jag var på Serbiska delen. och ja, Det blev hårdare och hårdare. Jag hade några gånger tur att de inte gripit mig. På slutet hamnade allt att man var hela tiden hemma. Jag bodde i centralt i och väntade på sin åde. Och vad kommer att hända? Med, ja, med mig eller, eller om jag ska vara ärlig. Alla mina gäng. Vi kom från olika land, från olika nationaliteter. Du vet mm. Ingen av oss har märkt att det här. Kommer det här? och Det kommer bli någonting. Och jag tror man var inte medveten heller själv när mamma var där. Och växte upp i det här. Mm. Och det blev så. På slutet som jag sa. Man hamnade hemma och man väntade. Vad kommer att hända nu? Man kunde höra, höra radio, det hände grejer där, det hände grejer där. Allt var stängt. Folk försökte desperat försöka lösningar, hur ska man ta ut sig därifrån? Vissa blev lurade. Mm. De fick någon tillstånd, sen de stoppar dem efter direkt när de är på väg. och Våldtar kvinnor och sätter man i fängelse, såna grejer, du vet. Mm. Och i den tiden, ja, det började väcka en och annan grej, du vet. Och, och jag kommer avsluta när jag är klar med det här, du vet. Och, eh, och då kom en dag, eh, ja, det blev etnisk rensning av våra stad. De gick hus till hus. Och eh, de, eh, ja. De plockade alla och alla skulle samlas på en och samma plats. Och det blev på slutet alla som var kvar i det här staden. De var på en plats och man skulle, de hämtade tio bussar. Alla skulle vara i typ de här bussarna. Man skulle åka vidare. Men äh, där, äh, de delade upp folk. Mannen stannade och kvinnorna skulle, och barnen skulle åka vidare utanför det här staden. Och äh, jag själv. Blev också delad, var med min farsa. Men sen, du vet, jag hade så många kompisar och så många eh, fina vänner. Så faktiskt, eh, en av dem kom och tog ut mig från den här gruppen mm. och eh, försökte sätta mig i de här bussarna. Och, eh, det gick inte, det var beväpnade man där. På den andra bussen, det kom en lärare som tvingade bort honom. Och, jag gick in i bussen mellan 78 kvinnor och gick under kjolen. Ja, min mamma, och bror och syster var i andra bussen. De hade ingen aning om att jag gick in. Du vet. Mm. De kontrollerade bussen på slutet. Pappa stannade där. Ja, ingen ville avslöja mig, inte ens kvinnorna. De blev hotade. De frågade om det var någon som... intens som var själv, Han ville inte heller säga att jag, jag gick in. Mm. Och det gick den vägen och efter två tre dagar min mamma fick veta att jag också är bussar. Klart hon var glad men pappa stannade i koncentrationsläger. Men vägen gick och som jag säger man kände, man kunde inte röra sig. Och då kände man det här, fan vad jobbigt det är när man inte kan gå till affär, någonting. Man kan inte gå och hälsa på någon, du vet. Man var fast i fyra väggar och man väntar. Det ska hända någonting. Man vet inte när det ska hända, hur det ska hända. Och eh, på slutet, vi kom till eh, gränsen med Makedonien och eh, då kände man sig plötsligt säker. Jag sov under en träd utan någonting. <laughs> Men jag var så glad, jag var så mm. lycklig, jag var där. Och då lärde jag mig den andra ord, frihet. Mm. Hälsa och frihet, det är de viktigaste två grejerna i ett liv som för en människa och alla människor. Som, och det, det ska man respektera ja. verkligen. Man tänker inte på de här grejerna innan det händer någonting. Förrän man förlorar dem. Ja, men mm. när, när det händer, det, när, du ser, när du ser hur fint du vänder blicken, att du går och mm. du känner dig fri och inget kan hända dig. Då är det verkligen någonting stort och det ska man respektera. Verkligen. Ja. Fifan, fan, jag trodde jag började med en enkel mjuk fråga här. Det är en tuff uppväxt. Ja, det har varit. Man satt sig på prov ganska tidigt och uh, som jag ser uh, det var lite grejer som man inte planerat men uh, de grejerna, uh, hårdade mig om vi säger så. När mm. man har upplevt allt det här uh, och uh, man fick kämpa redan från sju, åtta år. Att mm. man ska vara en normal människa hela livet. Uh, det tog på krafterna, inte bara mina. Jag står väldigt tacksam för min familj. Jag själv visste inte ens vad Belgrad var. Och uh, det, uh, det var min pappa som uh, via olika läkare fick veta om det här sjukhuset. Och de kom och besökte mig. Och, du vet hur det funkar i gamla Jugoslavien. Mm. De, kom med, de frågade vad de vill. De ville ha kött från Balkan. De, de tog med sig kött <laughs> och allt annat. Bara ger till läkare och sjuksköterskor. Mm. Jag ska ha bättre där. Att, mm. De ska ta hand om mig. Du vet, sitt, ligga i sjukhuset. Mm, utan någon som finns där. Som mm. det, det är inte lätt. Det är, nej, med mat och allt annat. Kanske mat funkar inte som du skulle äta. Och allt annat, vet. Mm. Man får, de var tvungna att hitta mina vänner till mig där. Folk som skulle ta hand om mig och mm. försöka se till att jag har lite bättre normalt. Som det, vi pratade, jag var nästan i etapperna, mer än ett år i Belgrad. Bodde där. Fy fan, som sju Ja, det, det, det kan inte ha varit lätt. nej men, okej, okay. mångas liv tog en tvärt sväng när, när Jugoslavien föll samman. Mm. Jag antar, du, du var 22 sa du när, 21. 21, när, när kriget började. Vad hade du för planer för livet? Vad, vad tänkte du? Vad ville du bli när du blev stor? Liksom? Vad, hur såg du på livet på den tiden? Ja men eh, som jag sa, eh, jag gick det här vägen, gymnasieutbildningen. Jag, jag var i lumpen eftersom jag var tvungen att vara där. Och mm. sen när man kom från kriget, eh, när man kom från lumpen då, då jag, jag hade jättebra där. Jag, jag gillade fotboll, det är något som jag mm. verkligen brinner och eh, jag, jag var målvakt i den laget som min stad och alla mina kamraters närmaste kompisar var i laget och runt om laget. Och vi, vi hade skitfint, fint, vet. Vi åkte runt, vi besökte olika städer, vi åkte till Budva, vi åkte till Kassava tillsammans. Vet. Uh, planerna var klart, man skulle kanske tillsammans uh, forska upp lite uh, gamla Jugoslavien. Sen klart, uh, man skulle... Ja, i den tiden de skulle komma överens, förmodligen, jag skulle bestämma sig att eh, Som i våra stad, det fanns inget högstadium. De skulle åka till Sarajevo eller någonstans och försöka vilda vidare. Men, eh, ja, det blev stopp. Det, det blev inte som eh, vi hade planerat. Och som jag säger, den enda plats som jag kommer ihåg att jag i Sverige, det var när de spelade någon fotbollsmatch. Och det var två, tre år efter kriget. Och, då tyckte jag, fan, de vill aldrig gå upp och kolla hur de springer och sådana grejer. vet. Men sen, mm. äh, det, i, det blev som det blev, du vet. Äh, ingen hade planer om man skulle hamna här, men äh, efter allt det här påbörjade. Äh, jag är faktiskt tacksam att äh, jag valde den vägen och äh, kom till Sverige äh, från den platsen. Där jag har mm. varit den stunden, du vet. Och, äh, Började livet om, om vi säger så. Mm. Mm. Du nämnde att när du lyckades ta dig ut från din hemstad ja. så var det med buss till Makedonien. Ja. Vad hände däremellan, från Makedonien, ja, till, Makedonien till Sverige? Makedonien var också tufft, du vet. Det, Man kunde inte stanna där. Och mm. jag, jag, var, jag blev direkt vuxen man. Mm. Pappa var i konstruktionläger. vi hade inte koll på honom. Jag hade en lilla bror som var sex år. Jag hade en syster som var 13 och jag hade mamma. Då måste man ta hand och Alla stack därifrån. Vi hade inte plats där. och Det fanns tre vägar i den tiden. Och det var Danmark, det var Sverige och Turkiet. Och ja, jag lite gick och pratade med dem. De, de, de sa att de flesta som har åkt hit de tyckte att det var bra. Och då tog vi en bussresa och uh, åkte till, uh, från, uh, från Makedonien. Uh, det blev en ändring i, i mitt liv också. I samma buss som jag åkte på väg till Sverige, då, då åkte min fru också i samma buss. Vi mm. träffades första gången i bussen. Direkt. Häftigt! Men vi uh, kände inte varandra nej, vi då? vi kände inte varandra och vi har inte blivit ihop direkt heller. Wow. Det blev efter två, tre år kanske, men Häftigt. vi åkte samma buss och det var första kontakten. Uh, och, det var en resa vi... Ja, det. <laughs> sen man kom till Sverige och man, du vet, vi hade en tuppelstånd och, mm. och det blev så. Jag blev flyttad någonstans men hon blev flyttad och ja, så vidare på slutet. Ja, det blev så, att blev ihop efter några år, vi bildade familjen och två barn. Och så Vad så fint. Ja. Var det, du, du nämnde det, fam, pappan blev kvar på läger och, och så? och och, och läger och vi försökte nå no kontakt med honom och det var omöjligt. Han hade tur samma dag när de körde in dem, alla de med man som var där. Mm. Råda Korset kom in och skrev in dem. Och mm. De blev utbyta efter två månader. Okay. Han tappade 30 kilo på två månader i Vileca. Sen han, han var flykting där, han försökte på olika sätt komma. Uh, vi hade inte kontakt med honom, det är klart. Men mm. vi, efter två, tre månader vi fick vi veta att han lever och sådana grejer. Vi kämpade, han skulle komma hit och efter ungefär ett år, han dök upp själv. Alltså? Uh, ja, vi är någon, buss i Kroatien och, och uh, en dag vi fick uh, vi kort, jag i Kolmården. Fan, vad är Kolmården? Fan, vad är Kolmården? Kollade vi, det var någon tjej. Inga bilar, ingen Så Vi bad någon kompis att skulle åka buss och då åkte vi dit. Det var världens... Det måste ha varit en stor glädje. <tryk> jo, ja, det är klart det var stor glädje. Eh, och du det vet, det funkade på den sättet den tiden. Mm. Och vi samlades och fortfarande man visste inte vad som skulle hända. Vi fick kalops i stå och... Ja, vi började bana en ny väg i livet här, hela familjen. Mm. Det, det, det är så många tuffa liv och så många tuffa livshistorier. Jag har ju liknande med min familj. Mm. Jag, jag var för liten för att minnas det. Det var för tre år när kriget började och fem år när vi kom till Sverige. Så mm. jag hade turen att missa det, det, så att säga, det värsta. Men det är så många familjer som har ett liknande öde. Ja. Att... Till och med värre, det kan jag säga. Självklart. Jag är ändå glad att alla mina lever. Exakt, det är det jag tänkte säga. Att... Vi har kämpat, men det mm. finns många andra som har fått mycket tuffare. Och, ja, mm. Både förlorat närmaste och de har haft mycket tuffare. Mm. Det här resan tillbaka och allt annat. Du vet. Mm, exakt. Att, att, det var det jag ville säga. Att, att komma som hela, fam att hela familjen lyckades återförenas. Det, ja. det är inte en självklarhet. Så det, ja. jag, jag är så glad att hela min familj lyckades fly mm. som en enhet. Alla mm. tillsammans. Det, jag kan inte föreställa mig hur det hade varit annars. Vilken, vilken bana livet hade tagit. Mm. Jag är glad att du är här. Jag är glad att eh, ni kom hit. Och eh, ni var i Sverige Uh, hamnade ni eller hamnade du när du, när du kom? Ja, jag var i en liten stad. Uh, ja, jag har flyttat olika städer mellan flyktingförläggningar mm. i början och när har jag grejat på sluttimmarna. en liten stad nära Örebro Lidsberg, och där Där uh, ja, man uh, pluggade svenska utan vi fick upp och fick Och Det blev jag faktiskt ihop också med de, de här tjejer. Och, mm. Men sen, uh, du vet, det var en liten stad. Vi är många. Och, uh, Uh, det, det var inte så enkelt att få jobb där i den tiden och jag vill jobba. Jag vill gå framåt i livet. Jag vill utvecklas och, och lösa och ta kontakt med olika och grejer och grejer. Den tiden var det lite enklare, i fårlighet och allt annat i Stockholm. Och då flyttade jag till Stockholm och uh, tog uh, en avgörande beslut också eftersom det, jag visste inte att... Uh, ja, jag bestämde mig att gifta mig också eftersom jag ville ta det här med och uh, att vi inte borde riskera. Då. Och då flyttade vi tillsammans, äh, föräldrarna och vi till Stockholm. Och sen, ja, oh, man började leta vidare. Uh, jag flyttade till Rinkeby mm. och fortfarande jag bor där. Uh, det vilka, var tuffa tiden i den tiden. Vilket år flyttade du till Rinkeby? 96. 96 mm. Det var tuffa tiden. Uh, det inte, man hade inte kontakter, man visste mm. ingenting. Man kände inte ens folk i Stockholm. Du vet, det, man var ny, du vet. Men ändå man, det kändes att det går bra och man letade efter olika jobb och på slutet jag hittade jobb och jag började jobba och började min arbetsresa, vet. Och vad, vad jobbade du med? Jag jobbade faktiskt... Vad kan man jobba? En kille som kommer ny i Stockholm, som vill jobba. Klart, jag städade. Det det var min första jobb. Men sen livet gick vidare. Man, när man började med den då började man utveckla vidare och hitta bättre jobb och, utifrån din utbildning och sådana grejer. Vet du. Och... Där, ja, man jobbade på olika ställen. Det kan jag säga direkt. Mm. Men uh, jag var nöjd, jag var glad. Mm. Jag jobbade, jag integrerade mig och uh, jag kände att jag tillförde någonting. Och, uh, jag kommer ihåg från första dagen jag köpte en stor tv <här> <här> med tv-text. <här> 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 jag menar du vet, det. Det var ett stort steg. Ja, men det går framåt. Ja. Det, var, det var inte lätt. du vet. Så. Nej, så det, Nej det, det kan jag verkligen tänka mig. Det, man började om från noll. Nytt land, nytt ja, ni... språk, ny ja. kultur. Ja, men det var allt. allt. Ny mm. stad också, du vet. Som om jag stannade där, det kunde inte... Mm. Uh, vi var för många, du vet. Och det fanns inte plats för alla. I och, den här lilla staden i ja, Örebro och alla, utanför Örebro. Ja, mm. och jag ville inte vänta. Jag vill kliva mm. fram och, och det, det blev mm. som det blev. Och jag är väldigt glad att jag tog det här steget. Ja. Hur, hur skulle du jämföra Örebro med... Rinkeby, vad, vad var skillnaderna? Var, varför ville du till, till Stockholm och Rinkeby? Ja, det, var, det var inte Örebro, det var en liten stad vid Örebro. Okay. Men sen, jo, men det är ganska stor fördel med arbete. Så först och främst i den tiden, mm. jag, jag vill jobba och det fanns uh, Stockholm är stort. Det är mm. två och halv miljoner människor som bor i Stockholm län. Det är, är klart det finns stora utbud och uh, utbildningar. Och, mm. Stora städer, stora utmaningar, men stora möjligheter också. Du vet. Mm. Så liten Glad, det, det är också bra. Men som jag ser, när det finns flera hundra som uh, väntar på... Uh, den, man förstod att det här kanske kommer att ta lite längre tid. Mm. Och, och det är därför uh, jag tyckte nu går jag dit och fick möjlighet. Uh, jag kollade inte bara Stockholm, jag kollade flera andra städer. Det gick en gång här och, her, och det, började allt, du vet. Mm. det började resa, du vet. När, en sak som många pratar om när det kommer till Rinkeby och andra invandrartäta områden, att det är så många andra från ens hemkultur, att det är dels på ett positivt sätt att man har folk omkring sig som man kanske kan kommunicera med på ett lättare sätt när man är ny, nyanländ, men också kanske att man lätt fastnar i det och inte integreras med resten av Sverige, så att säga. Upplevde du att det var så redan 96 att det, det var lätt att hamna i en bubbla med andra från Balkan till exempel. Nej, faktiskt inte. Du vet. Jag upplever att de flesta från Balkan de vill samma som jag ville. De vill gå framåt i livet med utbildningar, med jobbet. De vill utveckla sig i bostadskarriärer och sådana grejer. Du vet. Och sen, det är mycket fördomar om Rinkeby. Det är mm. många som skriver och det är många som skriver bara när de vill skriva dåligt om Rinkeby. Du vet. Rinkeby är en fantastisk ställe. Det finns över hundra nationaliteter i Rinkeby. Det har du rätt. Och uh, med det, det, det finns det här värme, det finns, uh, det finns det här kulturen, du vet. De, de, de gjorde någon, jag tror 200 minuter, eller någon gjorde någon på Youtube, du vet. Och, en som, en som stod där och försökte tigga pengar på stora mm -hmm. plan stod ja. där två timmar och fick ingenting. Du vet. Men han gick till Rinkeby på en mm. timme och han fick över 200 kronor. Man delar det här lilla som man har. Du vet. Mm. Men sen, det är klart, vi har våra utmaningar. Det har hänt någonting som skulle inte hända. Eh, kunde man förebygga den eller kunde man göra det på något annat sätt? Det är någon fråga som kanske kommer att analyseras och utforskas i tiden. Vad va menar du då? Det är egentligen mm. kriminaliteten som mm. har kommit i efterhand. Du vet. Men äh, fortfarande är det 99,99 människor Det är 99, 99 människor, inkluder, fantastiska människor. Mm. Det finns myter och myter att det är socialbidrag av om jag säger till dig att uh, kanske i gamla Kista, Rinkeby-Kista var 4,9% folk som bodde på socialbidrag. Mm. Och resten har varit i andra aktiviteter. Men som jag ser, det finns mycket myter. Mm. Uh, jag har haft besök från många olika som beskrev hur det är i Rinkeby. Mm. Ofta, ofta de är fina grejerna som egentligen ska komma fram. Det har, det har inte kommit fram. Det är ingen som var intresserad att publicera dem. Mm. Jag vet själv. Liksom, jag har varit aktiv både som medborgare och som politiker. Och det fanns inget, kommer det att hända någonting bra, det är inte många som vill skriva det. Men händer det mm. någonting då, då har vi kanske hundra stycken som står där och försöker forska upp och försöker, mm. försöker göra en berättelse där som ska säljas och sådana grejer. Precis. Från politiker som gör olika utspel i området mm. till utländska äh, media, till äh, media som använder det här för någonting annat. Så det, det är sjukt, det mm. kan jag säga. Men det är, så, det är så det funkar med medierna. Ja, jag, vet, ja. jag, jag skrev en artikel för några år sedan um, om hur det var för oss att komma till Leksand som ja. nyanlända. Och det var underbart. Det var jättefint mottagande, massa kulturaktiviteter som mina föräldrar fick kolla på med innan, vi, innan de kunde språket och kunde börja jobba. Mm. Um, så det var väldigt vackert och det gjorde att vi kände oss välkomna. Vi, vi blev goda medborgare som älskar Sverige och så vidare. Och ingen skulle någonsin skriva en artikel om oss. Mm. För varför? <laughs> att det funkar bra, att vi är integrerade och jobbar mm. och, och ställer inte till problem. Det är inga tidningar som vill skriva om det. Mm. Och så är det. De, de, de allra flesta människor vill bara leva sina liv oavsett ja. var man kommer ifrån. Mm. Men går du till Rinkeby tunnelbana på morgonen, det är flöde och flöde människor som går till jobbet. Och, mm. och det man kunde säga pandemi också, de är viktiga människor som egentligen bärde våra Stockholm. Det var mm. sjuksköterskor som jobbade på olika sjukhus. Mm. Det var bussförare som riskerade sitt liv att våra Stockholm ska leva och sådana grejer. Mm. Våra taxiförare som gjorde sitt jobb. Vi bärde Stockholm. Mm. Det är inte bara vi, alla som så, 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 Just nu, just nu det är det jag kommer från Jervan. men jag vet att det har hänt i Malmö. Det har hänt överallt. Så, du vet, mm. i så det är... Vi är en stor bidrag för mm. det här samhället som finns idag. Hur ska man motverka det här? För det är ju som sagt naturligt att tidningar, nyheter vill fokusera på det negativa. Det, det gäller inte bara när det kommer till Rinkeby. Det gäller Mm. Allt, de skriver inte om saker som går bra i andra delar av samhället. Mm. Hur ska man motverka det här och ja, visa att vi, det inte är bara är det? Jo, men vi försöker klart göra våra egna berättelser, inte bara jag. Vi har jätteaktivt civilsamhället där mm. ute i Järva och massa föreningar som, som gör det på väldigt bra sätt, du vet. Men det är som jag ser det är. Det är bra kanske att SVT och de andra P4 flyttade lite lokalredaktionerna i områdena. det vet mm. olika i Sverige bland så. Då kommer kanske fram också att vi läser grejerna. Inte bara han har dödat, han är i mm. sitt och kriminella och sådana grejer. Då kommer lite fram berättelser. Det finns eh, lokala media också. <coughs> vi har en bra tidning, Nyhetsbyrån Järva, som är likt till lokaltidningen. Så Där du kan läsa något som du kan inte kan läsa någon annanstans. Mm. Det, kan jag säga direkt, och det, är, det är ganska fräscha informationen och såna grejer. Du vet. Och vi själva, vi själva som presenterar våra områden det är också våra skyldigheter på olika sätt försöka lyfta upp positiva krafter i våra samhällen, i olika debatter, i i olika parlamenten när vi sitter, där, eh, sociala medier och mm. eh, det är en arbete som är tufft, som, som är inte är lätt men eh, vi faktiskt eh, måste anstränga oss alla och eh, försöka nå ut, så fler och fler människor. Mm. Eh, sen, du vet själv, det finns goda eh, krafter i Sverige som kommer med olika utspel hela tiden. och mm. Som vi ställer upp folk, vi och dem och sådana grejer. Så det, det, det blir inte någon lätt jobb. Men Nej. vi måste kämpa, vi måste kriga, vi måste göra det bästa som vi kan göra. Mm. Och våga ta ansvar, allihopa. Ja, det är klart. Alla måste ta ansvar. Det är inget snack om det. Än. Och idag det är det alldeles för lite, lite folk som... Jag tycker själv att folk kämpar inte får riktigt bra informationen. Och det, det borde alla kanske göra, den, du vet. Att, de ska vara lite mer pålästa och de ska, de ska veta vad som händer exakt och mm. på vilket sätt. De ska inte bli låterna, att bli utnyttjade från olika eh, valkampanjer eller någonting annat. Du vet. Mm. Och det gäller inte bara förorter, det gäller ute, på, ute i landet och mm. överallt. Du vet. Det är likadant där också, de exakt. blir påverkade med felaktiga formationer och sådana grejer. Mm. Och du vet, ja, Det måste vi lite ta större ansvar och vi måste bli fler också. Det kan jag säga också. Det är också en nyckel. Vi måste bli fler som vill berätta de här historierna. Jag läser idag massa böcker. Folk som är ute, vågar skriva. Vågar skriva sina berättelser. Hur det mm. har gått för dem och sådana grejer. Du vet. Och det är jättebra, du vet. Men vi måste bli fler. Fler och fler som ska våga och sprida uh, rätt informationen och lyfta upp goda krafter. Och, uh, ja, det är bara vi tillsammans som vi kan uh, lösa den här problematiken som finns mm. idag. Inga Jag håller med, hundra procent. Du startade en fotbollsklubb där ganska tidigt i området. Ja, vi, jag har varit aktiv faktiskt i många klubbar, mm. och jag ska vara ärlig. Ja, hur började fotbollsresan? Ja, det började bara som en kvartslag och sen eh, som jag säger, det blev kärlek direkt till de här barnen och det blev... Eh, jag direkt eh, det en grundglabbar, men vi var för lite. Eh, vi behövde fler glabbar och då hittade jag det här som jag ser. Eh, grunden att uh, man skulle kanske försöka få de här grabbarna som är lite ståkiga att komma in till oss, sätta lite regler och sådana grejer. Och efter en tag uh, blir över 30 och 40 och vi har varit framgångsrika och vi har varit, uh, vi gjorde grejerna tillsammans uh, både inne i Sverige och utomlands. Och det, det var som jag säger, det var en fantastisk resa. Och jag har haft, varit aktiv hela mitt liv, uh, både som fotbollsspelare och som ledare. Mm. Jag gick ganska tidigt på ledarsidan. Men eh, som jag säger, jag har varit med och tränade Bosnien, Turkiet, Syrier, Jag har varit på elitnivå i Vasalund. Jag har varit i seniorlag, Jag har varit överallt. Mm. Alltid var mot att kämpa med de som kanske hade inte allt. Banat, enkelt. Du vet. Mm. Vi, vi var tvungna kanske att kanske fixa både resurser och det var inte bästa spelare som kom till oss. Men vi gjorde de här spelare spelarna, faktiskt vi vann Santerisco Stockholm också. Du vet. Mm. Och det var stort, vi slog BP i finalen. Ah. Det händer inte varje dag. Och det är de här grabbarna som, typ, alla de började i olika lag men på den resan mm. de försvann och sen på något sätt vi samlades ihop. Mm. Men det som är viktigast, inte bara i den laget, i alla lag. Vi det, blev det, när vi pratar om det laget för lyssnarna, det är ja mm. det, det är är vi blev vänner för hela livet mm. och uh, vi försökte stödja oss i varenda situation. Och, uh, och jag, jag ser uh, många av mina grabbar, uh, jag är väldigt glad idag när jag träffar dem uh, på bensinstationen eller jag träffar någonstans och jag ser att uh, de har lyckats i livet, de mm. har familjen, de har jobb, uh, de har gått framåt, vet. Uh, uh, det är också stort, när mm. man ser hur det har gått för vissa andra. Jag mm. det, det är inte alla som hade den resan. Det var en fantastisk, fantastisk tid. Och i alla lag efter, du vet. Och idag också. Jag är fortfarande, mm. oavsett om jag har hur mycket som helst, hur mycket som helst grejer, du vet. Så jag vet inte heller hur fixar jag mig hemma. Men det här är <laughs> den glädje, det, det här är någon avslappning, mm. det är en, en passion. Du vet. När man går dit till en fotbollsplan. Och, ser är 20-30 grabbar som springer och tränar mm. i veckan. Ja, det kommer problemen han Har så alltså andra problem, då ska man lösa andra problem också. Där. Men det, det är så fantastiskt. Så jag är avslappnad. Efter varje träning, jag känner mig som ny. Mm. Jag är laddad. Om, då är jag beredd att kliva vidare och försöka förändra samhället på riktigt. Med mm. den verktyg som jag har. Och jag mm. har en del verktyg utifrån mina politiska roller. Yeah, ja, yeah. ja. Um. Det, här, det, det är ju någonting väldigt vackert som du nämner att de här grabbarna hamnade i fotbollen och det kanske höll dem borta från ja. annat. En och det, del av dem säkert. Och det, det känner jag själv igen från ja. basketen och, och även andra gäster på podden som jag pratat med. Är det någonting som du var medveten om eller kom det som en bonus? Var, var du bara ute efter att coacha och hålla på med fotboll nej, och så kom det som nej, bonus eller nej. ville du också? Nej, men det vet, när man kommer här i det här samhället mm. man förstår själv att leda vilka lag som helst. Det handlar inte bara om att du ska gå ut du ska, mm. uh, du ska gå ut, du ska vinna match och sådana grejer. Det är mycket mer. Mm. I många områden som jag jobbar jag har tränat små barn, 9-10 år. Jag har tränat alla möjliga, den tiden som jag har haft. Vet. Och det är inte typ, jag vet, jag har varit i Stockholms fotboll, Sveriges så många år. Jag vet hur det funkar. Mm. Jag försökte faktiskt en gång göra en grej, du vet. Och vi hade träningen i torsdag och sen som alla andra, jag delade lappar att på lördag vi skulle åka. Till en match borta mot Nacka och Oskar, några föräldrar skulle komma och skjutsade uh, med barnen. Mm. De var nio år. Fan. Mm. Och uh, ja, det kom den lördag, och ni samlas. Det kom tolv barn utan inte en enda förälder. Jag ensam i bilen, du vet. Då fick jag ringa mina kompisar och de hjälpte mig och vi, tjuksade, vi gjorde matchen. Så, så det är, det är mycket mer än så. Det är mm. en stor problematik att sysselsätta de ungdomar. Du vet, de måste få sina idoler, de måste drömma om kanske, de ska också kanske spela på stora arenor. Och de måste, de måste drömma om det här matchen som kommer i helgen. Du vet. De, de ska bli rädda att de inte gör bort sig från att mm. de ska förlora den som de har. Du vet. Mm. Det är mycket mer fotboll. Mm. Speciellt uh, i de mer utsatta områdena. Du vet. Man håller på och bygger människor. Så mm. Det var inte lätt. Uh, hur många utvecklingssamtal jag har haft. Minst det var tre varje vecka med olika. Mm. Det var olika problem. Alltid. Du vet. Men uh, vi kunde lösa. Vi funderade på banan. Uh, och som jag säger, de flesta idag de, de har lyckats och, och vi får se hur det blir det med de nya grabbarna också. Men det, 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 det här samma och det här arbetet det, det ska man bevara. Och därför det är det idrott, genom idrott, man kan göra jättemycket strukturerat idrott. Man kan göra jättemycket i tidiga år mot de här ungdomarna. Ja. för att de drömmer om någonting annat. Inte att de drömmer att uh, kanske bli som det här gängkriminella mm. eller ledare eller någonting annat. Du vet. Mm. Jag älskar det med Sverige. Det är en av mina favoritdelar med det här landet. Att det finns så stark föreningskultur. Ja. Och idrottsmöjligheterna ja. på ja. alla nivåer för alla åldrar verkligen är så mm. stora. Har du något favoritminne från fotbollen? Du nämnde Sankt Erikskuppen. Ja, men Det, det finns uh, många, många fina grejer. Jag har varit med om uh, jag är inte dålig tränare heller, vi så. Jag har varit på, på 15-16 flyttningar i alla de mm. åren som jag har varit. Och det är ganska bra. Ofta brukar det 70-80 procent gånger sluta med ett bra resultat också. Plus att vi byggde människor och sådana grejer. Men någon, det finns många, så jag, jag vill inte begränsa sig. Det finns många finalerna och det finns många gånger när vi har gått ut. Det finns turneringar som har vi vunnit utomlands. Och mm. eh, ja, det är allt nej, ni vet. Kanske en av de roligaste grejerna var att eh, jag hade alltid förut, inom hos fotboll, det var, eh, det var ganska rolig för oss och i den tiden det fanns en ST-cupen i det, det finns idag också du vet. Och vi har alltid haft svårt men det den roligaste kanske när vi sista året innan vi splittrades, vi hade två lag i final. Vi hade vår 1 och vår 2 två sängsfinaler mot varandra. Slekt. Och det var den sämre laget på papper som var. Och det var också mm. roligt, också du vet. Så, så fint du vet, att vara där du vet. Och, ja, det det. och man ser det här resan från början, hur vi behandlades från domare och från den tiden när vi var slutade, det, det. Man såg en utveckling och man såg att vi var respekterade och allt annat. Det, det. Men det handlade om en massa andra lag, så, som vi ser, inte bara om mm, det. Precis. Jag minns när ni åkte på resor. Jag har ju fått höra hela mitt liv om de här mm. sakerna via min bror såklart. Att de grabbarna som var 14-15 åkte på fotbollsresa tillsammans. Många av dem hade kanske inte ens varit på utlandsresa innan. Nej. Och så tog du dem till, jag tror det var Spanien kanske första gångerna, Nej, vi var eh, överallt. Så... Vi gjorde det tillsammans. Vi hade ja. tur, vi hade ganska attraherade föräldrar i den gruppen också. Vi var inte samma du vet. Det handlar inte om att vi, vi, vi tog dem på en bra nivå som fotbollslag. Och, och de trivdes med varandra. Mm. Det var den så roligaste. De hade det. väldigt kul har De hade kul och jag ser att flesta av dem fortfarande umgås tillsammans. Ah. Och det är, det är någonting som faktiskt efter många år att vänner blir vänner. Mm. Det är stort. Verkligen. Jag, vet, men jag, är, jag ser att de, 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 de är ganska nära med barnen också. Sina mm. barn som är grejer. Fantastiskt. Mm. Men det, det, det som jag nämnde i början, det säger mycket om dig. Mm. Det är inte vanligt att en coach följer spelare så länge under, under deras karriär i, i fotbollen. Liksom. Ja. Men det gäller om, vad ska man säga, om, om det här kommunikation med varandra också. Mm. Det är inte jag bara, det är också de här grabbarna som, som, har, som är snälla. Som, som vill vara och lyssna. Och, det mm. finns olika människor också. Men det är, det är kanske tur att vi samlades. Och, mm. och det blir den här möjligheten, du vet, att uh, vi kan uh, prata och umgås vidare. Och mm. Det hoppas jag, och det fortsätter. Mm. Häftigt. Uh, från fotboll till uh, politik. Hur, hur hamnade du på det politiska spåret? Ja, politiken, det... Är, ja, jag har inte varit aktiv där nere. Uh, hela familjen var socialdemokrater, det är klart. Och pappa och far var inte lite avancerade. Han var ung och sådana grejer. Men mm. Här i Sverige jag jobbade jag mycket med föreningar, olika föreningar. Mm. Uh, men In sen, inte bara fotboll då, utan andra Jag absolut. var i basket också, jag var överallt. Mm. Uh, uh, och sen uh, efter några år uh, här, uh, jag blev lite irriterad. För att uh, jag tyckte inte det satsades så mycket resurser som det behövs. Jag sitter inte att de här resurserna kommer fram. Mm. Fan, vad fan Jag gick och letade efter fotbollsplanerna. Det var omöjligt att hitta tiderna. Föreningsbidrag, det var ingenting som man kunde få så mycket. Ja, det blev irritation, du vet. Och då började jag lite kolla upp mig. Fan, vem, vem beslutar om det här? Mm. Vilken, då fick jag fram lite att det är politikerna egentligen som är slutbeslutande om långsiktiga processerna och sådana grejer. Vad ska hända och sådana grejer. Och, och då tänkte jag, ja, nu kanske det är dags att... Det räcker inte bara att man är en föreningsmänniska. Man måste försöka kanske åtminstone bli medlem i en parti och försöka påverka via egna föreningen. Och, och Det var naturliga val, de här värderingar som Socialdemokraterna har. Anledt. Det handlar inte bara om idrott, det handlar om autonomy. Men först och främst så jag, jag var fokuserad på ungdomar och mm. förebyggande arbete det här och sådana grejer. Och då bestämde jag att uh, bli medlem i med Socialdemokraterna, bara medlem. Mm. Och uh, ja, och det, det funkade så, två, tre år. Uh, men, Förfarande gick långsamt men ändå man kunde påverka på våra medlemsmöten och sådana grejer att alltså, det ska hända lite mer och sådana grejer, du vet. Och de som var i föreningen de tyckte kanske att jag borde engagera sig lite mer. Mm. Men jag var lite tveksam, jag hade inte så mycket tid, jag jobbade mycket själv. Det är klart man måste jobba och betala sina räkningar. Det här idrottande föreningar, föreningar, för barnen och sådana grejer Det tog mycket tid. Mm. Familjen. Jag nöjde sig där. Men sen de gjorde äh, någonting som... Äh, ja, vi brukar ha stadsdelsnämnderna hos oss. Och, som sitter och det brukar vara valberedningen som förslår människor som... Uh, uh, vilka som ska bli kandidater? Vilka ska bli kandidater där. Mm. Och uh, de tyckte jag ska vara med där i stadsdelsnämnden mm. åtminstone. Det är lokalt, du vet. Mm. Okej, okay, jag sa okej, okay, ni kan nominera mig så vi får se vad det blir. Mm. Och när det kom utkast från valberedningen, jag var inte med alls. Mm. Då blev de tokiga. Hur, hur kan det bli att uh, han är inte är med och sådana grejer, du vet. Jag, jag var inte så mycket irriterad, men de var mycket irriterade, de som varit längre. Och det brukar man vara på medlemsmåten och uh, man har rätt också nominera där. Och de nominerade mer dig och det blev avslutningsvotering. Och jag blev en politikers titel, jag vann. Mm. Jag blev en politiker som blev ersättare, det du vet. Yeah. Och, uh, och då man börjar tänka lite mer, man hade lite mer makt ändå. Det var stadsdelen och sådana grejer. Mm. Sen 1992. Uh, det kom en rapport, det var en tjänsteman, direktör. På, du sa 1992? 200, 2012. 2012, 2012 ja. ja. Jag ber om ursäkt. Mm, mm. Det är, vet man, man har gått lite långt när har man inte varit längre <laughs> i, i livet. På det. 2012, det kom eh, en tjänsteman som har gått ut, att, eh, Jacques Demilair. Och eh, han har gått ut att eh, socialtjänst klarar inte längre. De fick välja barnen som skulle göra insatser. De hade inte resurser. Mm -hmm. Att de står på knäna. Oj, jag fick den rapporten där och läste. Jag är väldigt besviken. du vet och äh, vet vad som hände. Det här protokollet har aldrig varit i var en Många pratade om att det beställde en från staden. Han själv bestämde efter äh, en månad att han skulle tidigare pensionera sig. Typ. Mm -hmm. äh, han lämnade. Och om jag förstår rätt, alltså, det kom en rapport om att socialtjänsten inte hade resurser att hjälpa ja, alla. De inte, de, de går på knäna. Okay. Och då, då förstod jag att det här är mycket mer stort än bara förebyggande arbete, för idrott. Mm. Där måste man engagera sig, det måste man vända. De barnen som vi pratar i den här rapporten, det var dödens patrullbarnen, det var 28 mm. Det var de som fick inte de insatserna som det behövdes. De här gängen i... Är... Ja, de var inte gängorna då. De var Nej. ungdomar. Och flera av dem jag kände faktiskt. Jag tränade några av dem också som dog sen. Mm. Eh, och då, då började en riktig engagemang. Jag hade inte någon stor heller. Jag var bara en det. där. Men eh, jag, jag kände att nu måste vi göra en riktig resa. Vi ska vända det här. Och det brukar ta många år innan man får resultaten från sina resor. Du vet. Men på den tiden Ja, 2015 började konflikten och flera av dem är dog. Och, eh, det var inte bra tiderna för den stadsdelen som jag verkade politiskt och sådana grejer. Men eh, jag hade hela tiden, jag förstod direkt eh, vad är grunden? Vad måste man försöka politiskt att eh, lobba och politiskt påverka? Eh, det var skolan. Man såg direkt resultaten i skolan var jättedåliga. Mm. För någon gång tiden som var jättebra, många år tillbaka, olika besparingar, olika reformer. Jag har så att uh, vi hade bland annat 39 procent uh, i Rinkebyskolan, antalet barn som hade behövt till gymnasium. Och det, det funkar inte så. Det, det är klart, alla, bar, alla, alla forskningar, alla visar de som klarar sig att gymnasium, det går bra för dem i livet. Mm. Men vad händer med de andra barnen? Så det var en uh, tuff Tuff period, där vi jag jobbade mycket och verkade att vi ska få förebyggande arbete. Där ska vi få bland annat satsningar på skolan, mm. förskolan, meningsfull fritid. Att polisen ska också få sina resurser som de behöver att klara det här. Du vet. Som alla de är, det finns en gräns där vi som förvaltningen kan skicka våra socialsekreterare och sådana grejer. I slutändan det är det alla vi som ligger polisen när det händer någonting grovt. Och det är de mm. som verkar. Därför var det viktigt att de skulle lyssna på dem. Och, de ska få de resurserna som de har krävt i förra målet. Så det är egentligen en del reformer som kanske mm. vissa var mot. Till och med, jag kommer ihåg att när det gäller kameror, vi gick mot alla, mot stadshuset, mot majoriteten. Vissa tyckte inte att vi ska ha kameror i Rinkebytorget och hos tillfälliga. Mm. Vi såg att det blev så. Mm. Vi ner en majoritet, Socialdemokraterna den tiden, du vet. Och då kom de med kameror. De är viktiga, du vet. det finns inte vittnen. Det är jättebra att det är inte är När man går i någon integritet, men det handlar om brott. Mm. Folk vågar inte vittna, det är jätteviktigt att uh, det finns någon bevis som polisen kan kolla. Och mm. på de här platserna, det har blivit bättre. Det har visat sig, de vissa säger att de får flytta sig. Ja, då får vi flytta sig vidare också, du vet. Mm. Men det minskar. Varje gång när man får flytta sig, det minskar. Du vet. Så kamerorna har gjort ett positivt resultat? Ja, skulle jag tycker du säga. att 2018, 2016, 2017 vi röstade vi för dem. Och då, det var inte vi som, det är inte vi som, äh, inte vi som äh, bestämmer om kameror. Det är polisen som utifrån, mm. äh, men det var någon remiss äh, på nämnden och vi skulle ställa sig in. Och, mm. vi, från förvaltningen vi tyckte att det var bra. Att man ställer sig inför uh, moderaterna och uh, vi ställer sig positivt för kameror. Det är inte vi som delar en styrelse som bestämmer men yeah. ändå det är viktigt vad det säger vi från nämnden. Vet. Mm. Och då vi hade en omröstning där uh, V hade eget förslag. Det var remiss egentligen handlade om Rinkeby. Mm. Uh, förvaltningen försåg vad det skulle, vi, vi är positiva för det. Och oppositionen hade, du vet, oppositionen alltid göra. De, de sa också både Rinkeby och Husby. Mm. Och vi råkade en månad. Vi kunde inte fram och vi var eniga i den tiden i S-gruppen. Nej, man måste ta riktiga steg i den riktningen. Vi ska inte vara någonting som om polisen bedömer att det är den riktning som de behöver, att de ska göra bättre jobb, det ska vi faktiskt uh, mm. godkänna. Utfallet blev att de röstade, MP och V på egen förslag. Vi röstade på förvaltningen och positionen röstade på sin egen. Oppositionen vann, vi fick också i Husby. <laughs> men okay. det var... Jag tycker, om polisen har bedömt, då ska mm. de få den verkligheten som, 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 de, som de vill. Vet. Mm. Det är inte vi politikerna som gör det. Ibland kanske vissa politiker vill, sätta kameror där. Men det är inte så, det är polisen mm. som kollar hur mycket brott finns och sådana grejer. Och eh, det har hänt en del, eh, civilsamhället också. Det var en grunden eh, också under den tiden när jag kom. Eh, bland annat, jag tror mycket på det här, eh, vi ska göra det här tillsammans. Och en av de viktigaste faktorerna är det civilsamhället. Mm. Och när vi kom, eller jag var där i 2012-2003. Det här majoriteten som eh, oppositionen i den tiden, det var Moderaterna och Tao som styrde. Man plockade bort föreningsbidrag och... Mm. Uh, uh, ja, det var... Det var inte bra. De ville inte ens jobba tillsammans med föreningen. en grejer kunde de belåna, men det var fel. Jag drev hela tiden den här linjen. Civilsamhället är viktigt. Vi måste hjälpa till. dem. Jag drev linjen att vi måste ha en som är anställd mot dem som ska hjälpa till dem med olika sådana grejer. Och hela tiden... Uh, klart, vi ska ha en... Bidrags... Vi ska ha en bidragskriterium. Det ska man kunna söka. Det ska, det ska vara en demokratisk förening och allt annat. Det ska kunna man kunna återkoppla. Vi vill inte ha att någon som ska ta pengar och sådana grejer. Vi vill att vi ska göra grejerna tillsammans. Mm. Okej, okay, vad kan vi göra tillsammans och sen vi ska ge pengar. Och, och det har utvecklats varje år. Det har utvecklats oavsett om Benjamin Duza, min största motståndare, den dagen när jag klubbade första gången föreningsbidrag. Vår han sa att det första som jag kommer att ta bort när jag får makt, det kommer att bli det här bidraget. Men vi pressar in dem. Då har civilsamhället också blivit stark och sådana grejer. Mm. Jag tyckte också, föreningsbidrag det är någonting som kanske små föreningar jag kan göra tillsammans under sommaren. Då kan vi göra en meningsfull examen hela sommaren med extra pengar för ledare, för olika aktiviteter och sådana grejer. Och det kan vi också tänka lite långsiktigt. Det är det var lite långsiktigare arbete där riktiga stora aktörer kunde få lite mer pengar i våra stadsdelar. Där skulle vi kunna nå människor som uh, kanske vi från förvaltningen når inte, lite andra grupper också. Du vet. Mm. Det var också satsningar som hände typ 2017, 2018. Vi delade ut, och det, det, det var Folkets hus Rinkeby, folket hus Husby, det var Studiefrämjande, det var det, alla de som hade lite större muskler. Vet. Mm. Och sen som jag ser, man växlade upp från den tiden när man kom. Eller det fanns, man kan säga noll från oss eh, idag. Jag tror vi ligger på 14-15 miljoner per år. Mm. från våra stadsdelar. Som vi gör tillsammans med civilsamhället. Alltså, och det visar många av dem är det långsiktiga. Vi har gett möjligheterna till de här organisationerna. Man också folk som har uh, duktiga, kunniga. Som du vet, det finns. Om det är kortsiktigt. Vilken är en bra person som har bra utbildning, vill komma till en arbete som vet den är slut efter två månader. Mm. Men vet man att man är tre år, då kan ja. man bygga sin verksamhet på sin sätt. Lite Kontinuitet. Ja, så det var en av de uh, också stora grejerna som har hänt mm. uh, på vägen. Uh, vi fick polisstationen i Rinkeby. Mm. Mm. Det var också en bra grejer uh, Många tyckte, jag tyckte det var bra grejer och det var inte bara uh, polisstationen. Vi, vi har sett att uh, passexpeditionen hamnade där mm. och uh, nu hela Stockholm kommer att fixa sina pass i Rinkeby. Det är bra mm. för näringslivet och det. och det är bra för alla förflådda människor. 114, 14 sitter här i mm. Nästan 80-90 människor som jobbar med den, i, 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 som tar samtal och sådana grejer. Du vet. De sitter också här. Så. Det är, vi fick arbetsplatserna också. Det, vi fick det här flödet, vet. Och vi fick som jag sa, samarbetsavtal mellan oss i kommunen och polisen. Vi blev bättre att samarbeta med varandra. Mm. Idag, jag kan säga att uh, det är mycket som händer i Stockholm. Mm. Uh, men det känns att vi ändå har gått framåt i Järva. Mm. Uh, från en jättenegativ spiral. Nu har i alla fall det mindre då skjutningar och allt annat. Nu från hela Sverige. De kommer och ringer efter våra personal. Som mm. går dit och försöker uh, förenkla för dem. Ja. Hur har vi gjort uh, att de inte tappar tiden? Mm. Och våra polisbiträdande polischef i Järva. Nu är han i första. Mm. Så man, man tar det här kunskap från den området. Men fortfarande som jag ser, det, det kan vända när som helst. Man ska bli försiktig. Men grunden, grunden av allt det här, fortfarande jag ser, polisen ska få sina resurser. Mm. Men polisen säger att det största problemet är ny rekrytering Och det största problemet, så fort de plockar in någon, det kommer en ny. Mm. Och det är därför, grunden i förskolan, skolan, skolan och meningsfulla aktiviteterna tillsammans med oss. Yeah. Och de barnen som behöver stöd, ska få tidiga besked. Det är tidiga stöd, så fort som det går. Du vet. Och det finns mm. så mycket stöd som helst. Intressant resa. Det, under tiden du har bott i Rinkeby, har det hänt mycket där? Det, ja. Precis, från, från en positiv period till en väldigt mörk period och, och det låter som att det börjar vända i alla fall, att det har vänt ganska, <coughs> ganska mycket från det mörka. Jo, men äh, hela du vet, äh, de, är, de har varit nog i, i Rinkeby 78 procent behörighet. Va, Varför någonting? 78 procent. Nej, jag, jag missade första delen. Vad? Skolresultaten. Skolresultaten? Okej. Okay. Uh, I området, typ mm. i skolan har gått från 39 till 88 procent. Som Och det är, behör... är hur många som klarar grund... blir behöriga för gymnasiet. Så de ska skriva sig i en gymnasiet. Yeah. Det är från 39 till 78. Skolfinan... Vi har idag skolan. Det mm. kom ut i tidningen förra veckan. Det, det är klass 6, behörighet till, du vet, hur ser du betyderna för... Det är 89,7 procent. Det är mycket mer än uh, Stockholmsnitt. Mm. Vi, när det gäller, uh, vi har gjort reformerna. Det har inte det här kommit sig av sig själv. Nu har vi det mm. är lite Litterstadens satsning för lärare. Yeah. Det, jag fick en fråga från någon uh, för igår. Hon sa till mig. Men, var, är du nöjd att det är bara 57 procent behöriga lärare i mm. Vänta lite grann. Ja, men det är väl bara för min inte, in... Men vänta, oavsett vem som ska säga det här, om det blir din lärare eller det blir... Du, jag måste kolla på det, det är inte okej okay om det är så, du vet. Mm. Och jag direkt kollade upp med en ruta och sådana grejer. Och då fick jag siffrorna som jag har varit eh, fantastiskt eh, lycklig Vi pratar om fyra vid skolan eh, Jo, det stämmer, 57 procent. Men det är det antal tjänster som uh, i skolan som mm. behöver behörighet. Så det betyder de andra 43 procent är personerna runt det. om som är jättebra. Mm. Och uh, de från de är 57 som ska vara behöriga, 89 procent hade behörighet yep. i skolan. Stockholmsnitt är 77 procent. Mm. Så om du förstår, det är inte någonting uh, som har bara hänt. Om man kollar mm. på det här civilsamhället, många av de här föreningarna, organisationer har ställt sig och jobbat med lex Help. Mm. Flera år tillbaka, du vet. Vi har hört några nu. Det finns alltid någon som försöker utnyttja system och det, det ska man bäst bestraffa hårt. Mm. Men de föreningar som har jobbat med oss, de har, vi har läxhjälp varje kväll. Mm på flera ställen och det är flera som organiserar. Du vet. Och det är fullpackat. Folk yeah. vid Folkets hus, 70 personer, tre gånger i veckan som man kan komma och där finns behöriga lärare, äldre lärare som har 70 år som har, som har någonting att bidra. Du vet. Mm. Alla de här instanserna, alla föräldrar, allt det här har gjort att uh, vi har förstått alla. Förskolan, skolan, det är viktig. Mm. Våra med fritid. Det är, nu har vi idag uh, Två ställen, 16 till 19 år, en i Husby en i Rinkeby och nu ska vi klart bredda till Tensta. Mm. Där ungdomar har strukturerade aktiviteterna. Mm. Vi har gått så långt att vi, vi har ett mentorsprogram. Vi har gått till gymnasium i, i, i sora och andra, du vet. Och jobbar där med ungdomar, försöker hjälpa dem på plats, du vet, de som har svårt med betygen, du vet. Yeah. Vi har köpt manipulatorerna, vet, de är fina bilar Där vi hjälper ungdomar både ova, ova och uh, praktisk information. Det är hur många som helst som har tagit körkort. Det är mm. helt svårt, de har inte råd kanske att betala dyra skolor och sådana grejer. Du vet. Mm. De kan driva egna projekter. De, de gör otroligt mycket grejer där, 16. de jobbar med demokrati. De jobbar, bland annat det är de som uh, sysselsätter alla ungdomar som arbetar. Mm. Och det är också någonting som man, man kan vara stolt över. Att förra året, var uh, 2500 som har sökt uh, en sommarjobb, 16 19, i hela Järva, du vet. Mm. Alla har fått erbjudande. Mm. Det är otroligt, du vet. Det är, Det är första steget till arbetsmarknaden. Det är första, första kontakt med uh, arbete, Man får också lite pengar som man kan kanske kan köpa. elliga pengar så man kan köpa sina kläder och sådana grejer, du vet. Mm. Man får uh, en referens. Mm. Jag själv har varit handläggare för ungdomar på mitt arbete. Och det händer att de här ungdomarna lämnar mitt namn som referens när de mm. går vidare 19 år. Och då ringer arbetsgivaren och säger, du har haft honom tre veckor, vad tycker du om honom? Yeah. Det är också en knuff uh, i livet. En viktig knuff. Uh, ja. Och sen uh, alla, alla de är gratis från flesta aktiviteterna som vi organiserar, är gratis. Det är fullpackat, uh, en, en, en så stor bok. Uh, från kulturen till olika utflykter. Vi tar ungdomar till olika delar av Sverige. Till, mm. Vi försöker göra verkligen på bra sätt. Ge det här möjlighet att stödja de som har lite svårt. Speciellt nu i de här tiderna när, när vi har uh, inflationen. Mm. När må många familjer lever uh, ganska svårt. Vi har ju också gjort uh, stora insatser i våra förvaltningar på alla våra mötesplatser. Vi har gett möjlighet med smörgåsar med olika grejer mm. på sommarplatserna. Sommartorget, det finns möjlighet att få en hamburger eller någonting. Du vet. Mm. Vi, vi verkligen äh, har gjort en resa tillsammans med alla människor som bor här. Vet. Och det stannar vi inte. Det ska vi tillsammans med dem och äh, det är klart vi ska lyssna på våra medborgare. Du vet. Mm. Och, men äh, det finns massa grejer du vet, äh, som är bra. Du, du har nämnt att något som verkligen behövs är såklart resurser i förskola, skola, fritidsaktiviteter, polisen. Men alla de här aktiviteterna kräver också folk som jobbar med det, folk som är engagerade, eldsjälar. Hur, hur får man folk att vilja göra det? Hur får man folk intresserade av att lägga ner sin tid och, och, och jobba med de här sakerna som kanske inte ger något direkt resultat utan i längden? Men alla, alla resultaten det krävs en tid att äh, de gör resultat och det är, ett, det är nästan omöjligt. Små grejer som man gör, man kan se redan äh, dagen, några dagar efter sådana grejer. Men flesta grejer, är stora politiska reformer. Du vet. Mm. Det, det är politiken som man kan ha som verktyg att äh, utveckla samhället. Du vet. Mm. De är stora grejerna, det krävs en arbete, det krävs utredning och sådana grejer. Ja, eldsjälar har inte, det är klart. Uh, när man kommer i de här situationerna, eh, man ska ta vara på de som redan finns. du vet. Mm. Och man ska försöka pusha på dem. Eh, och det är, som du sa, det krävs resurserna mm. som går till de här. Det krävs uh, folk som är, det är klart det handlar om rekryteringar. Allt handlar inte på politiken, det är tjänstemän och polisen. Det, det, det finns folk som rekryterar, det är inte vi politiker. Men den som är viktig också, Eh, att vi ska inte ha flera stuprör i mm. våra stadsdelar. Typ att polisen ska inte jobba som de jobbar. Vi ska inte jobba som vi jobbar. Så vi det är viktigt att vi gör tillsammans mm. grejerna. Kontakt mellan de och olika. Det måste vinna samverkan. Mm. Det måste vara de här knyggrupperna. Vi ska inte göra dubbeljobb. Mm. Vi får den största effekten om alla koncentrerar sig och fokuserar sig. Och ett samma grejer. Och gör från sitt område det här arbetet. Och klart. Elkällar finns på föreningslivet och sådana grejer. Mm. Och därför är det jätteviktigt att uh, vi låter inte dem tröttna. Mm. Det är jätteviktigt att ge möjlighet, uh, typ när de kan söka medel från oss. När uh, det finns de här stora organisationerna som vi kan ge lite längre samarbete med dem. Du vet, uh, de ska få allt möjliga stöd uh, som vi kan ge mm. till dem. Du vet. Det är eller någonting, du vet. Och det är det vi kanske varit dåliga på. Det är det vi kanske fortfarande inte är bra som vi kan vara. Men det finns en utvecklingspotential. Och vi måste blicka öronen mot märken och kolla vad ser det ner du vet. Mm. Och ta hand som... Sådana människor är guld De mm. gör ett jobb som man kan inte betala. Det mm. kan jag säga. Men de själva kan inte göra mycket om vi inte alla gör jobb Och vi mm. fixar någonting, riktigt som verkar. Mm eldsjälar måste ha förutsättningarna att kunna ja, jobba som eldsjälar. Ja, det är klart. Inte det, du vet om det blir en uh, eldsjäl kanske kommer och sen om han inte får det här står han och orkar ett år, två år, mm. tre år så går det i vägen. Och Exakt. Det, uh, det är ju det som tyvärr händer ofta. Det måste om man. Strukturen finns det där. måste man. Det tycker jag det är viktigt och det är något som jag har. Uh, vi ska inte kanske. Jag, jag är ganska förankrad med många. Jag ser vad händer mycket i området. Men jag tycker uh, vi ska ha en person som är anställd som ska vara och det har vi idag i våra områden och hoppas att hon också etablerar kontakterna. Som ska vara ute och som ska vara stående. Det ska inte vara alltid att en förening kommer till oss. Ja, oh, mm. det är en sockan, jag vill ha så mycket pengar. Det ska vara motsatt som du säger. Hon ska vara ute och se. Oh, fan vad bra ni gör jobb. Mm. Kan inte kanske, kan vi inte kunna göra någonting tillsammans också yeah. på den sättet förstår. Och när man ser att det finns någon som är uppskattad som Uh, flera hundra barn kommer dit på grund av honom och, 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 och uh, han sysselsätter uh, flera föreningar. Uh, Somaliska United bland i Rinkeby, Flera hundra barn som kommer varje vecka. Du vet, och, mm. och, och det är källor som har dragit igång dem och det kommer föräldrar, det kommer ledare. Du vet. Man måste ta hand om dem. Man mm. måste verkligen uh, inte göra en hinderbana till dem. Man ska underlätta det. till dem tillsammans med oss att göra ännu mer grejer. Yeah. Hur ser du på de närmaste, närmaste åren in i framtiden? Arbetet för dig som kommunfullmäktige, stadsdelen Rinkeby-Järva-området. Vad, vad ser du? Vad är det som behövs framåt och mm. vad vi har, en, har? vi har en uh, regering som är extremhager idag. Uh, det har inte varit extremhager på hur många år som helst. Vi har det här avtal uh, Och vi har inte en regering som tar ansvar om Sverige. Vi ser bara nu att uh, det är, uh, Kommunerna säger att de behöver runt 30 miljarder att de ska klara välfärden. De skickar bara 10. Det är mer med, med målmedveten att Man måste spara, man måste effektivisera. Och det är det som händer nu i Örebro. Det är det som händer i Göteborg. Att uh, Flera hundra får sparken från uh, kommunalsidan. Det händer inte hos oss. Mm. Vi, vi har en stark vänstermajoritet och uh, vi kör en motsatspolitik mot de här. Det är grunden uh, att klara välfärden. och uh, uh, Vi har ordnat finansiering och uh, vi behöver inte sparka någon. Vi kommer att uh, uh, behålla alla uh, och vi ska till och med aktivt försöka göra satsningar 2024. Det är ett svårt år. Alla ser 2025 blir ett bättre år, men det är prognoserna. Det är ingen mm. som vet hur det blir. Uh, och en vänsterstyre i stadsdelen. Idag jag är jag vice ordförande i Järva. 92 000 människor. Och jag är mm. gruppledare för Socialdemokraterna här och jag sitter i kommunfullmäktige Stockholm. Stockholm. Jag har ganska stor ansvar för det här området. Och vi försöker dag efter dag försöka göra en bra, fin politik. Det ska speglas för det byggande arbete. Skolan är viktig, som jag sa, i våra budget. Det handlar inte bara om elvis tjejer, är viktig. Det kommer pengar, schablonerna och sådana grejer som ska underlätta skolan. Vi satsar på förskolor. Våra meningsfulla fritidsaktiviteter, gratis. Det är flera som är sjuka för dem i resten av Stockholm, hur mycket vi gör. Det handlar om prioriteringar, vi vill göra så, du vet. Vi har också socialtjänsten, en viktig roll i vårt arbete. Det finns mycket desinformation i dagens läge. Vi måste jobba att ge folk riktig information. Mm. Det stämmer inte som de flesta säger, att vi tar barn och så. Det sista som händer när man tar barn, då ska man gå massa, massa distanser. Och, mm. och tidsrätten och man har förklarat så, det, det finns tidiga insatser. Det finns riktiga skäl som folk kan få. Det är vi måste jobba med. Vi måste samarbeta med polisen, klart. Eh, det måste vara en stark uh, samarbete. Vi har idag en trefas uh, där vi sitter tillsammans med dem. och uh, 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 Vi försöker rädda liv på riktigt. Mm. Och det, det har vi lyckats många gånger i de sista två, tre åren. Uh, det finns redan bundna av folk som kanske finns i riskzon. Vad kan vi göra? Hopparverksamheten är en jätteviktig grejer. Mm. Vi måste ge möjlighet till ungdomarna. De får andra hans i livet och det måste vi bli ännu bättre än vi är idag. Jag tycker jag personligen, du vet, och jag hoppas det kommer någon nationell äh, direktlinje som ska styras direkt från staten, Hur kan man jobba med det här, du vet? Jobbet är viktigt, äh, sysselsätta alla människor som kan jobba, att de går ut och jobbar med de här äh, kvinnorna som har varit långt från arbetsmarknaden. Att försöka få dem. Vi har satsningar i våra budgetar som är på i Stockholms jobb. Mm. Vi har möjlighet att göra det här. Föreningslivet är grunden. Och det kommer att ligga, det blir våra ögon, samhället tillsammans med dem. Och det kommer vi fortsätta jobba på, den spåret som vi har haft. Ganska stora insatser med pengarna, flera miljoner som de kan söka, i alltså utifrån det här idén som man kommer. Hur ska man lösa samhällsproblematiken tillsammans? Då kommer vi göra det också, du vet. Fysiska miljö är också jätteviktig. Uh, det måste vi försöka rösta upp och det kommer vi göra. Massa. Det har hänt en stor lyft i Rinkeby sista tio åren också. Vi fick mm. terrassen och du har sett, 600 mm. lägenheter. Vi fick stråket som aldrig funnits där med massa affärer. Vi fick polisen här. Svenska Bostäder mm. ska bygga nog två hus här. Så det händer också på den delen, men inte bara Rinkeby, nu ska vi ta hand om Tensta, vi ska flytta våra förvaltningar med arbete till skolan. vi ska rusta upp Tensta centrum, du vet Kista är enormt utvecklingsområde, Det är det byggs otroligt mycket läge heter, du vet Akalla, vi måste ta hand om den. Det har varit eftersatt många år. Du vet. Nu måste vi försöka prioritera också med service. Nu har vi gjort en riktig grej också. har men det var en debatt. Att när rika flyttade förra året, då fick vi stora protester. Och vi hade ingenting med det att göra. Du vet, så det försvann en livsmedelsbutik som var gammal, respekterad. Många äldre som har shopp där och sådana grejer. Vi har sett kämpat kämpat. Det är ingenting som vi äger, det är alltid privat. Men mm. tillsammans med de andra sköna, i fredag det kom besked Coop de flyttar in. Mm. Det är också en stor affär och sådana grejer. Så yeah. de äldre blir glada Vi, Det finns en arbete och det ska, mm. det ska pågå. Sen kommer få mäktiga, vi har majoritet nu. Och därför vi kan bestämma över hela Stockholm. Yeah. Vi har gjort en stor satsning som heter Fokus Järva. Mm. Och uh, utifrån det arbete som jag har i stadsdelsnämnden, uppdrag Fokus Järva, är ganska enkelt att uh, alla förvaltningar som verkar i våra områden ska prioritera det här området. Yeah. Om det ska ha någon första satsning, det kommer att ha i Om man ska spara någonstans, då ska man spara sist i Järva. Så funkar det. Så bland annat vi har nu Knutby som ska röstas upp, efterfråga många år. Uh, läktare och länsrummen och allt som behövs. Du vet. Uh, vi har Husbybadet som, som egentligen är försvunnen. Mm. Vi har satt riktning, det ska byggas en ny Husbybadet. Uh, Kampsport, halk efterfrågas. Det ska vi se till att etableras i området mm. för de som det behövs. All name it, Men alltid fokus på marken, på den som folk vill, mm. på den som folk säger. Och det är ett otroligt arbete och det är utmaningar också i framtiden. Vi ser uh, hur samhället polariseras, det är inte bra, det finns krafterna som är inte bra. Och uh, det kommer bli en stor utmaning för alla oss i valet 2026. Mm. Uh, där kommer vi att uh, få kanske någon ny bild, uh, någonting som vi inte sett tidigare. Och det mm. ser man igår. Han kommer med olika utspel från olika partierna. Som, som har, jag vet inte, är det politikens ansvar att göra så? Det går inte, eller grundlagen säger man kan inte att göra sådana grejer. Men ändå, de kommer ut och de försöker ställa vi och de, du vet. Tänker du på någonting särskilt, eller? Ja, men det där med Jimmy Åkesson som spel igår. Att han skulle riva moské och allt möjligt. Och, mm. och som har fått reaktioner från alla ledare, inte bara... Det finns konstiga grejer som händer i dagens samhälle. Mm. Vi har också på den andra sidan. De är nya partierna som, ja, som går med sina desinformationer, Mycket också speciellt i områdena när de är nära. Så det blir utmaning för medborgare också. Det är viktigt, att, som jag säger, att de tar också en del informationen mm. Och det är en viktig period för Sverige för många år framåt. Du vet. Det, mm. Sverige behöver en stabil regering som ska jobba mm. mot världen. Och det måste vara en strukturerad och bra politik, du vet. Vi behöver bra ledarskap på nationell nivå. Ja, det håller jag med. Så, ska du ställa upp? Ja, du Jag själv, jag har alltid sagt, jag är nöjd eh, att göra bra grejer i mitt område. Mm. Och jag ser nu också samma sak. Jag är, bra, jag, jag är nöjd att alla de grejer grejerna som händer här, det påverkar andra delar av Stockholm också. Det är klart, man kan inte bara göra en politik som splittrar sig här. Det splittrar också hela andra Stockholm. Mm. Jag är nöjd med den kvar. Men sen, eh, Jag tror inte att jag blir rätt man att bli det uppe och leda de här processerna. Men vi har jättemånga duktiga politikerna som, som kan det här. Och det är jätteviktigt att de får den stöden som de behöver. Mm. Att eh, de kan påverka politiken på riktigt. Så mer röster på Socialdemokraterna ger mäkt, mer makt till Socialdemokraterna. Och uh, kommer man uh, efter valet 2026 med uh, 25 procent, då kan man inte göra kanske allt som man vill. Har man 40 procent eller mer, då kan man uh, göra en riktigt bra politiken och trygg politiken som alltid sossarna har gjort för många, många år sedan, du vet. Mm. Inte de är sista 20, men det är åtta partier, du säger själv, det är mycket ge och ta. Och, mm. Det är en, en gång styr höger, en gång styr vänster. Men det som händer nu, vi har extremt Håger-regering med tid och avtal. Nu är tid och avtal ett på gång. Vi läser varje dag konstiga utspel från i alla fall en del av de här tid och avtal. Så man blir lite rädd vad egentligen de gör. Och de gör inte... De ser att det finns inga pengar. Och det, det kan man undra. De säger att det finns inga pengar för uh, typ, välfärden att skicka. Det är inflationen. Det finns inga pengar att satsa på att bygga nya du vet Men mm. samtidigt, uh, för en del folk som tar rotavdrag och såna grejer. Det finns så mycket pengar som helst. Om du räknar hur mycket pengar går till dem. eller såna grejer. Så då, de har valt att uh, bidra en grupp till. En grupp som har redan ganska mycket. Jag tror, de har inga problem att klara den här krisen. Men de här riktiga som har problem. De har, valt, de har lämnat dem ensamma. Mm. Kommunerna ska kanske hjälpa lite till, du vet. Men i stort sett vanliga människor får svårare och svårare. Mm. Och, ja, man har olika historier. Men jag blev jätteledsen för några dagar sedan. När jag träffade en mamma med två barn. som har En pojke som har en och sådana grejer. När hon säger jag vågar inte bli sjuk. Mm. Jag är rädd om jag kan inte kan gå upp i morgon till jobbet. Då vet jag inte om jag kan klara att betala min hyra och jag kan ge den maten som jag kan till mina barn. Mm. Då är det verkligen problemet. du vet. Mm. Då måste vi bli mycket bättre från hela samhället. Mm, så ska det inte vara. Nej. Um, jag vet att vi har begränsat med tid så jag tänker att vi avrundar strax. Men, um... Du nämnde i början att första delen av ditt liv gav dig två ord, hälsa och frihet, som är de två, bra. två viktigaste sakerna kanske. Den andra delen av ditt liv, sen du kom till Sverige och, och upplevt allt det här med coaching och, och politiken, vad har den delen av ditt liv lärt dig? Vad skickar du med från det? Men den den, den delen av livet, det kan man se på det sättet, det är jämlikhet. Jag upplever att som jag var i min tidigare inlägg, Sverige är en fantastiskt land. Om vi går till Stockholm, det är bostadssegregerat. Det, det är jättesvårt att hitta billiga bostäder längre. Vet, det finns ingen politisk vilja heller, man ska bygga de här hyresrätterna och sådana grejer. Då måste vi satsa, om vi har redan bestämt att med ebolagen, med olika lag. Att det ska vara kanske många människor som kommer första gången till Sverige. Eller som är sjuka eller som de har sämre i livet, som bor i de här utsatta områdena och förorten och sådana grejer. Då måste vi ha det här som det behövs. Som ska gå riktat både mot skolorna, mot förskolorna. Uh, integration, ja absolut. Men uh, det krävs resurserna som ska se till att de människor kommer in i, i arbetsmarknaden. Att uh, de klarar skolan, uh, att de kan bygga sin bostadskarriär och sin uh, civil karriär. Vet. Och det, det tror jag att vi har varit ganska dåliga mm. efter många år. Inte bara Borgerliga, partiet också kanske, har varit inte så bäst. Nu när man har redan gjort det här och Det blev så att mycket enklare mycket enklare förlägget. Rinkeby, Albi Rosengården, kanske på Södermalm och sådana grejer. Det, det är så, det är verkligheten. Mm. Folk som finns, alla har inte råd att köpa. Det är jättemycket dyrt nu, lägenheten. Mm. Då måste vi styra resurserna som ska se till att de här människorna får tidigt stå i sin livet. Och som jag säger, förskolan, skolan, förebyggande arbete, meningsfull fritid, en stark socialtjänst som ska ge stöd och polisen ska få de resurser som de behöver. Vi ska mm. inte vara experter på deras område. Yeah. Den som polisen säger att de behöver, jag tycker att de ska få. Inte typ på politikerna kommer och säger, nu ska vi göra det här, nu ska vi göra det här. Låt de proffserna och se till att de får det som de säger. Mm. Det är viktigt. Tack, bra, bra avrundning. Ja. Om folk vill följa ditt arbete, om folk vill stötta det du gör eller kanske jobba själva med, med något liknande, var skulle du skicka dem? Någon hemsida eller någonstans där? Jag har min Facebook-sida mm. och där brukar jag faktiskt försöka lysa upp alla positiva grejer i våra områden. Mm. De flesta positiva, ibland kan jag skriva någon kommentar mot något negativt. Jag är aktiv på Instagram också mm. och jag har kontakt med alla människor. Så alla människor som vill prata med mig, jag hittar alltid någon tid och träffar dem och försöker hjälpa till eller lyssna på dem. Ofta handlar det om att lyssna på. Mm. Varje gång någon vill träffa mig det kommer det någonting nytt som jag inte har hört tidigare. Som mm. jag kanske kan fundera, hur kan man försöka förebygga det? Att det inte hamnar där. Det är inte typ, vi, vi är inte någon som kan kanske ibland eh, ändra någon beslut. Vi har inte sån makt. Vi har inte någon makt att säga så ska det bli. Mm. Men däremot politiken är en verktyg som vi kan förändra våra samhället om det är någonting fel på den. Ja. Och det är viktigt att man funderar noggranna. Alltid steget tidigare. Om det är så, vad kan man göra? Det blir inte så om tio år. Och det är en långsiktig arbete. Mm. En del kortsiktigt arbete med mycket långsiktiga Reformerna kanske som vi har börjat driva för tio år sedan. De kommer nu på plats och sådana grejer. Vet. Yeah. Och det kommer bli som tio år. Men det är viktigt vilka reformer man tar. Mm. Vet, exactly. Och beslutar och det alltid det ska vara bästa för samhället. Mm. Och att samhället ska gå i riktigt bra riktning som det ska. Toppen. Tack så jättemycket för att du tog dig tiden. Du är en väldigt uh, inspirerande människa på, på så många fronter. Mm. Och jag har följt dig på avstånd via min bror he hela livet mm. i princip. Så jag är glad att vi fick den här stunden av faktiskt Prata lite, och lära känna tack, varandra. lite Tack eh, själv. Som jag sa, det, det var jätteroligt att jag kom hit. Och, och det blir så att eh, man försöker kanske inspirera de andra också. Mm. Att de gör samma grej överallt. Och, som jag säger, en människa kan inte klara någonting själv. Om vi är flera, mm. det blir bättre. Om vi är ännu fler, det blir ännu bättre. Så det är den som vi behöver. Vi behöver flera, av vi ska förändra det här samhället på riktigt. Mm. Och det kommer att bli bra om några år. Verkligen. Tack så jättemycket. Tack. Och tack Hej. till dig som har lyssnat. Vi hörs nästa gång. Ha det fint. Hej.